È buono, guarda. Hej på er där inne i de varma stugorna. Det är ganska varmt här idag också faktiskt. Jag har bett mig ut på en liten skidtur här. Igår så var det riktig storm här och det är verkligen ven runt husknutarna och det blåste upp stora snöstormar här ute på Östgötaslätten. Jag var ute då faktiskt, körde lite skidor också och fotograferade. Lite för kallt tyckte jag det var för att filma då. Vi hade väl en minus, ja vad kan det vara, minus 18 grader någonting. Men det var kylan i blåsten som gjorde det värre, den här stormen som samtidigt då. Idag är det desto härligare ute. Blåser fortfarande lite, inte så farligt. Solen tittar framför mig så ligger det. Hela Östgötaslätten öppen, full med snö, inga spår kvar ska jag säga, det var det förut men det har nog snöat igen så jag har hela Östgötaslätten här. We've got a perfect storm. We don't care about the second wind or something else to take form. Us warm. Oh, we're learning where to aim and still learning all the ways to love, but forget it just the same, only ourselves to blame. Jaha, vart vi ska? Jo, vi ska en bit dit bort till en liten å som rinner där. Ett litet vattenfall eller en brusande å eller bäck kan man säga. Och solen är ju framme idag ibland men det är ju ganska muligt så jag tror att jag kommer att arbeta med lite intima landskap då. Kanske fortsätta på det där lite med vatten och is. Och jag hoppas jag på att det blåser upp lite till så att det kan bli de här små snöstormarna här över slätten. Och sen kanske att solen lyser upp bakom dem så här gnistrande. Ja, vackert är det. Lite mer svåråk nu. Det påminner mig lite om när man är i fjällen eller Dovrefjäll eller någon annanstans, att när man åker med skidorna i det här fallet så ibland så åker man jättelätt på skaren och sen när det har drivit upp så här stora drivet så bara sjunker man ner i vissa hål, givetvis inte lika dramatiskt som i kanske Dovrefjäll exempelvis. Där får man ju faktiskt passa sig lite och gå runt de här bitarna där snön blir alldeles för djupt och lite mer strategiskt hoppa fram lite, inte hoppa men gå fram från som på små öar till de här ställena där laven har liksom blottats och det har blåst upp så det i princip är barmark bara med lite snö ovanpå. Så där ska man vara lite försiktig med. Jag har ju två stycken resor kvar nu till Dovrefjäll. Vi ska fotografera myskoxar där i februari. Det blir 2019 ska jag säga och där blir en toppenresa. Två stycken platser kvar. En resa är redan fullsatt. Två platser på den nyinsatta resan. Så jag lämnar en länk till den fotoresan här uppe. Så kan du gå in och kika om det kanske är något för dig det där.
framme vid målet här. Lillån som smeker sig genom landskapet här bland de här snö- och isdrivorna. Det brukar kunna vara små isdiskar här som brukar cirkulera i vattnet. Idag verkar det inte vara det. Landskapet är ganska svårt. Ljuset är relativt hårt. Och ja, det kan bli lite klurigt idag. Jag tror jag måste gå runt, gå in i mig själv lite här och försöka hitta någonting som jag känner blir bra på bild helt enkelt. Jag ska säga det också, så ni vet att nästa onsdag så kommer det inte bli någon video upplagd. Jag befinner mig då i Nordnorge där jag ska åka och fotografera i ett projekt och sen även för att reka lite inför en ny resa, en ny fotoresa. Så ni kommer att få hänga med mig till Varanger och inte bara då till fågelfotografering som de flesta åker dit för så där i mars här, utan jag ska fokusera mycket på landskapet och ni kommer att få se massor med videos därifrån, ungefär samma som vi gjorde med Kenya, ett upplägg av en serie, så där vill ni inte missa. Men först ska vi fokusera på det här. Man måste vara i nuet om det ska bli någonting. Ja, jag var ju här en liten stund igår och rekade den här platsen. Och då var det underbart fint här. Kvällssolen låg där borta. Så det kom in ett väldigt orange, lite gult ljus. Väldigt vackert. Över den här isen som då inte var täckt av snö. Utan det glittrade i isen. Men jag hade inte med mig kameran. Vissa dagar är det så. Man vill bara bege sig ut i skogen utan att ha med sig kameran. Så gör jag faktiskt också ibland, men idag så är det täckt av den här drivsnön som har kommit och blåst över här, så det jag hade tänkt idag kanske inte blir någonting av. Ja, vad är det bästa att göra nu? Jo, jag sitter, tar igen mig, väntar. Och vad väntar jag på för någonting? Jo, jag väntar på rätt ljus. Rätt ljus är helt väsentligt för att jag ska få någonting här idag, och jag letar efter ett mjukt och väldigt vackert ljus. Och man vet aldrig, när man sitter så här, till slut blir bilderna självklara. Man vet precis när tiden kommer, då vet man precis vart man ska fotografera. Det är det som är bra med att gå runt och ta det ganska lugnt i landskapet som jag gör idag. Idag är det ingen stress, tvärtom så kan det nästan bli lite långtråkigt. Massvis med harspår här, precis överallt. Men när jag kommer klampa så här så har de ju sprungit iväg för länge sedan. Du, jag tänkte, om du inte redan prenumererar på mitt nyhetsbrev. Vi har ju ett företag som heter Frösta Naturfoto. Naturfotokurser och fotoresor. Om du prenumererar på mitt nyhetsbrev idag så får du en gratis e-bok. En gratis e-bok med 30 stycken tips hur du kan bli en bättre landskapsfotograf. Nu kommer de flyga här över och stör vår fina stund här tillsammans. E-bok, bli en bättre landskapsfotograf. Blåsten börjar tillta och det börjar bita i kinderna. Det är skönt. Jag har lämnat det skvalet där borta. Har man slutat tro så ska man inte sitta kvar. Och jag kände att nej, det var dags att röra på sig. Tur var det. Nu ser jag knappt framåt här, men här nere har jag hittat lite fina formationer i ån som rinner.
Det kanske blir någonting. Vi får hoppas på det. Jag ska jobba lite till med det motivet här. När solen går i moln så försvinner hela bilden. Jag måste vänta på att solen kommer fram bakom det här ganska stora molnet. För när solen kom fram, då lyses den här lite gul, guld skulle jag säga, guld tonade isen upp. Och det blir ett helt annat utsnitt. Det är bara att vänta. Då så, då var jag på väg hemåt igen. Det ska bli skönt att komma hem också, fast det är jäkligt fint ute alltså. Jo, som sagt, som jag sagt tidigare, onsdag, inget avsnitt. Gör då istället så här att gå in i arkivet och titta vad som finns där. Det finns många publicerade avsnitt nu. Det är säkert någon som du har missat. Så gör det istället, så syns vi ju på, inte det här onsdagen, men nästa onsdag. Då med avsnitt från Varanger i Nordnorge. Det blir ju härligt. Och så får jag inte missa att berätta fotomässan. Går jag av stapeln samma helg. Alltså inte den här helgen, men nästa helg. Jag kommer att befinna mig där lördag och söndag. Jag kommer att stå på den stora scenen. På lördagen tror jag. Exakt tid vet jag inte riktigt. Men på lördagen står jag där. Och så kommer jag gå upp två stycken gånger bort i Olympusbåset. Jag är ju där som svensk Olympusambassadör. Och så kommer jag visa bilder bland annat då från Varanger. Så det blir lite häftigt. Hoppas att du vill komma och snacka lite med mig. Då kan vi snacka lite resor och annat också om ni är sugna på det. Jag lägger upp lite nyheter om tider och så på Frösta Naturfoto. frostadnaturfoto.se. Så, det var det för idag. Då hörs vi om 2 veckor.